Sista uppgiften. Här ska du undersöka vilken värden som i upphöjt till n antar beroende på värdet på n. Så rita av och fyll i tabellen nedan. Okej, ska vi titta. Så om vi kan kanske i upphöjt till n där. Och här är det. Nej, det var tom. Där är ju n. Och sen i upphöjt till n. Så när i upphöjt till 1 så har vi bara i. När 2 i upphöjt till 2 så får vi i menar det ju. Så har vi negativ 1. När 3 så har vi i upphöjt till 2 multiplicerar med i. Alltså i upphöjt till 3. Så har vi negativ 1 multiplicerat med i. Så har vi negativ i. När det är 4 så har vi i upphöjt till 2 multiplicerat med i upphöjt till. Jag kanske det blir lättare så här. I upphöjt till 2 upphöjt till 2. Det är också i upphöjt till 4 så har vi negativ 1 upphöjt till 2. Så blir det. Och det är 5. Så har vi i upphöjt till 4 multiplicerat med i. Så har vi i upphöjt till 4 vet vi redan att det är 1. Multiplicerat med i. Det är också i. Så har vi sex nu då, så har vi i upphöjt till 4 multiplicerat med i upphöjt till 2. Så har vi i, det är 1, i upphöjt till 2 är negativ 1, så har vi negativ 1. Sju, så har vi i upphöjt till 6 multiplicerar med i upphöjt till 1. Så i upphöjt till 6 är ju negativ 1. Och sen i så är vi negativ i. I upphöjt till 8 nu. I upphöjt till 7 multiplicerar med i. Så är vi negativ i multiplicerar med i. Så får vi. Men jag vill, det får vi negativ i upphöjt till 2 som är negativ, negativ 1. Så får vi 1 också. 9. Vi ska fortsätta. I upphöjt till 8 multiplicerar med i. Så har vi 1 multiplicerar med i. Det är bara i där. Och sen 10. I upphöjt till 9 multiplicerar med i. Så har vi i multiplicerar med i. Så har vi i upphöjt till 2. Så har vi negativ 1. 11. Så i upphöjt till 10 multiplicerar med i. Negativ 1 multiplicerar med i. Så har vi negativ i. 12. I upphöjt till 11 multiplicerar med i, så har vi negativ i, multiplicerar med i, det är exakt samma som vi hade här innan i 8 där, så är det 1. Så vi fick 1 i 12, i 8 och i 4 som ni ser där. Så för att svara på b, formulera en regel som säger n när i upphöjt till n är lika med 1. Så det ska vara i upphöjt till n är lika med 1 när, vad kan vi säga, 4, 8, 12. När n är delbart med
4. Det är vårt B. Vårt sino då? Så I upphöjt till 87, så har vi I upphöjt till 87. Det är samma sak kan vi göra då. I upphöjt till 84 kanske. Multiplicera med I upphöjt till 2, multiplicera med I upphöjt till 1. Så har vi 84, det vet vi redan att det är ju delbart med 4, så det är ju 1. I upphöjt till 2 är negativ 1. Multiplicera med I, så det måste vara negativ I. Okej? Okay? Och sen där har vi I upphöjt till 4001. Och det kan vi skriva som I upphöjt till 4000. Multiplicera med I upphöjt till 1. Och det är ju delbart med 4, så det är ju 1. Multiplicera med I. Så har vi I C, svaret är negativ I plus I. Då är det 0.